Asfalten med grön till tvär höger plus och nyper till tvär vänster minus på asfalt. Håll vänster förbi vägskäl 40. Svart vänster över grön asfalt. Nyper öppen vinkel vänster till snabb med en höger plus. Till svart vänster 60. Medium vänster till öppen vinkel höger. Till tvär vänster minus. På asfalt nyper vinkel vänster till medium vänster över grön 80. Tvär vänster på asfalt över grön. Till tvär höger plus nyper till håll höger. I vägskäl dåligt. Till snabb medium vänster till grön 60. Tvär höger plus över grön 40. Snabb medium höger till svag höger över grön till tvär vänster. Varning trångt till svart vinkel vänster i vägskäl. Varning smalt 100. Varning vinkel vänster minus i vägskäl över grön. Sten inner 200. Medium vänster minus nyper över grön 150. Snabb medium höger minus över grön 80. Snabb medium vänster minus hinder inner över grön nyper 100. Snabb medium höger 40. Snabb medium höger minus till svag höger varning. Medium vänster minus över grön trångt här till snabb medium höger plus i lada 120. Litet grön till full höger 80. Snabb medium vänster plus över litet grön till snabb medium höger svalt. Till svag vänster nyper över grön varning. Snabb medium höger plus över grön till tvär vänster minus i vägskäl 50. Tvär höger halvlång till snabb medium vänster plus 40. Snabb medium höger minus över grön 120. Grön 40 varning svag höger minus över grön nyper i öppen vinkel vänster i vägskäl. Till grön, till tvär vänster plus 150, trång grå, till snabb medium vänster plus, över litet grön 200. Varning medium höger över grön, nyper tvär höger, svalt. Till full vänster 50, tvär höger minus, till snabb medium vänster plus. Till litet grön till snabb medium vänster plus 100. Snabb medium vänster över grön 80. Tvär höger plus nyper över litet grön. Till svag vänster 50. Snabb medium höger över grön 50. Medium vänster nyper till tvär höger minus till grön 80. Snabb medium vänster plus sten ytter 50. Full höger över grön till tvär vänster över grön. Nyper trång. Till full höger 40. Varning snabb. Medium vänster till öppen vinkel höger. Hinder hinder 80. Full vänster 60. Snabb medium vänster plus över grön. Vi vägskäl ner och upp mellan räcken 150. Svag höger över litet grön 120. Svag vänster över grön. Nyper minus. Ner och upp, lång varning, nyper något över grön. Förbi lada och nyper något ner över grön 180. Snabb medium höger minus över grön 100. Varning litet grön omgående öppen vinkel höger omgående 50. Svag vänster 50. Svag höger 80. Litet grönt till svag höger förbi vägskäl 80. Snabb medium höger över litet grönt till svag vänster över grönt 50. Svag höger minus till svag vänster minus till snabb medium vänster 80. Full vänster över litet grönt 60. Snabb medium höger plus öppnar till snabb medium vänster plus över grönt. Nyper något 50. Svag höger till svag vänster till snabb medium höger
meter, svag vänster, femte varning, svag höger minus över grön förbi lada nypen, medium höger minus, trångt till snabb medium vänster plus 120. Full vänster över grön till snabb medium höger plus till snabb medium vänster till svag.